Ja, men precis. Och så länge som våra vinnande grannar i Domsjö sitter hyfsat nära telefonen, ja, då tror jag att glada miner kan utlovas idag. Så, nu kör vi! Nej, men hej på dig, Pernilla. Sandra Dahlberg här från Postkodlotteriet. Hallå där! Hej du! Du har ju varit med i Postkodlotteriet ett tag. Kommer du ihåg vad det var som gjorde att du valde att gå med i Postkodlotteriet? Alltså, det är nog kombinationen av chansen att vinna och att det är för en bra grej. Det är liksom det, att kunna bidra också. Mm. Det rimmar väl med det ni redan tror på. Yes. Och vad skulle du vilja göra för en vinst då? En ny bil, för den vi har nu är så skruttig. Och det skulle göra så mycket för hela familjen. Alltså, vi skulle kunna göra så mycket roliga saker tillsammans. På din lott idag så vinner du 100 000 kronor. Herregud! Då kan jag köpa en bil. Ja, nu kan du göra det. Ja! Men du, hur ska ni fira det här då? Börja titta på bilar kanske. Ja. Kram, kram, stort grattis! Tusen tack, jag är så, så glad. Hej då! Hej, Veronica! Hej! Nu ska vi överraska din mamma. Jajamän. Hej, Maria! Sandra Dahlberg från Postkodlotteriet här. Dina ungar har ju helt enkelt bara dragit världens redigaste vals för dig. För det är nämligen så att du är en vinnare i Postkodlotteriet. Wow! Vi har lurat dig. Ja, men det är förstås. Finns det någonting som du skulle vilja göra för en vinst? Jag skulle nog köpa en Impala. En bil? Men de är jättedyra ju. Kanske några fler lotter på postkoden också. Det gillar vi att höra i och för sig. Maria, idag i Postkodlotteriet så vinner du 1 000 000 kronor. Va? 1 000 000? Riktigt? Nej. Wow. Du är miljonär. Wow. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag blir alldeles skakig. Man har ju faktiskt gjort en smörgåstårta till sig själv idag, fast man inte vet. Nu blir det kalas. Ja. Vad roligt. Skulle man kunna få höra ett jubel från hela familjen nu? Woo! Ja, det här var några av våra vinnare i Domsjö. Jag säger stort hurra och grattis och tillbaka till dig, Erik.